Punkt 6-15. Debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöters interpellationer. Och vi inleder med svaret från justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, på interpellation 308 av Lotta Olsson, Moderaterna. Covid-19-smitta på våra tunga anstalter. Ordet går först till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack för talman. Lotta Olsson har frågat mig om jag gör en annan bedömning nu än i mitt frågesvar från den 19 november då jag ansåg att kriminalvården erbjuder en trygg och säker miljö för såväl anställda som intagna. Lotta Olsson har också frågat mig om jag tillsammans med regeringen har diskuterat och analyserat vad det kan innebära för risker om anstaltspersonal inte räcker till på grund av sjukdomsfrånvaro och om detta föranleder arbetsmiljöproblem på våra anstalter. När pandemin blev ett faktum i Sverige så fattade kriminalvården skyndsamt flera beslut i syfte att begränsa smittspridningen i anstalt och häkte. Situationen togs snabbt på största allvar. Kriminalvården är en del av samhället. Vi har sedan snart ett år sedan en pågående samhällsspridning av covid-19. Det har förekommit mindre utbrott vid kriminalvårdens enheter. Nyligen var det ett mer omfattande utbrott vid anstalten i Kalmar. I skrivande stund har vi 19 smittade intagna vid kriminalvårdens enheter. Det ska ställas i relation till att kriminalvården varje dag hanterar drygt 7000 intagna. Sedan pandemin startade har knappt 500 fall av smitta konstaterats. Det är min bedömning att kriminalvården, trots de förhållanden som råder, en pågående pandemi, samtidigt som anstalter och häkten är nära på fullbelagda, hittills har lyckats hålla nere smittspridningen och upprätthålla verksamheten. Enligt den löpande information som jag får från kriminalvården så har myndigheten beredskap för att upprätthålla personalförsörjningen även vid större utbrott av smitta bland personal vid en anstalt eller ett häkte. Myndighetens hantering av situationen vid anstalten Kalmar visade också på detta. Såväl regeringen som kriminalvården tar situationen på största allvar. Vi har en tät dialog med kriminalvården i frågan och följer utvecklingen noga när det gäller smittspridning, situationen för intagna och personal samt myndighetens beredskap för personalförsörjning. Tack för talet. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lotta Olsson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Vi har en pågående pandemi nu i våg 2. Sverige har varit drabbat av detta sedan i våras, så även om vi inte haft någon lockdown som vi ser i många andra av världens länder har vi haft mer eller mindre tuffa restriktioner att följa för att minska smittspridningen. Våra sjukhus har tvingats omprioritera sina verksamheter och stryka också viktiga operationer för att ställa resurser till förfogande för de svårast sjuka covid-19-patienterna. Detta har krävt enorma insatser från många med indragna semestrar, beordrade tjänstgöringsscheman och full skyddsutrustning i 12 timmars pass. Som mest vårdades 550 patienter på våra intensivvårdsavdelningar i landet. Fru talman, efter den första vågen av smitta i våras så var antalet vårdade nere från slutet av juli på runt 50 personer på intensivvården. Men pandemiexperter varnade då för att en andra våg skulle kunna komma då det ännu inte fanns något vaccin. Den 19 november, då jag frågade justitieminister Morgan Johansson om faran för smitta på våra tunga anstalter, hade covid-19-patienterna på våra intensivvårdsavdelningar ökat till 183 patienter. Och man kunde befara ytterligare ökning av svårt sjuka. I höst har inte de tunga anstalterna haft besöksförbud som de hade i våras. Och därför ansåg jag att det var viktigt att lyfta frågan om smittspridning i en skriftlig fråga. Anstalterna hade ännu inte heller rapporterat in att det fanns någon smitta då. Justitieministern såg då ingen fara utan ansåg att det fanns säkra rutiner och sjukvård för de intagna om smitta skulle uppstå. Fru talman, nu har problemet uppstått. Sen smittan utbröt har 500 fall av smitta inträffat bland 7000 intagna. Våra anstalter har inte varit vad minister benämnde en säker miljö. Lägg där till att våra anstalter är fullbelagda och att det är ett hårt tryck för att klara personalbemanningen, så är detta inte ett lyckat exempel på hantering. Det jag också undrar är varför man inte infört besöksförbud som man har gjort i andra riskmiljöer som på våra äldreboenden. Besökare till våra tunga anstalter kommer från hela landet och kan både bära med sig smitta in och bära med sig den ut. Nej,
kriminalvårdsanstalterna har inte varit säkra vad avser smittspridningen. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Jag har precis motsatt bild. Med tanke på att vi har haft en samhällsspridning i ett år så vill jag säga att den smittspridning som vi fått in på kriminalvården, jag hade befarat att det skulle bli mycket, mycket värre faktiskt. Och jag är väldigt oroad i våras över att, att vi skulle kunna få mycket, mycket kraftiga effekter på kriminalvården. Jag skriver men de farhågorna menar jag har inte infriats. Jag skriver här att vi för ett par veckor sedan hade 19 smittade. Jag tror att den aktuella siffran just nu är 38. Men då ska man komma ihåg att då är det liksom att vi en vanlig dag har 7000 intagna. Och har vi då 38 smittade, då ska det sättas, tycker jag, i relation till det. Och också, inte minst mot bakgrund av vad vi har överallt annars i samhället. Totalt sedan förra året, som sagt, 500 ungefär smittade. Inga dödsfall i kriminalvården till följd av corona. Ett fall av sjukhusvistelse till följd av corona. Ett fall. Och ser man till personalen, ja, där är sjukfrånvaron låg. Den ligger nu på 4,6%, att jämföra med normala år 5,9%. Så sjukfrånvaron bland personalen är alltså lägre nu än vad den är i ett normalt år. Så jag påstår att det här är faktiskt ett tecken på att man har hanterat situationen under omständigheterna, med tanke på omständigheterna, på ett bra sätt. Också nu i det senaste fallet i Kalmar. Och då ska man ju tänka på återigen att vi har 100% beläggning, både i anstalt och häkte. Vi har en mycket smittsam sjukdom att göra med. Vi har en samhällsspridning, som jag sa, under nästan ett år. Och ändå så pass få drabbade i kriminalvården hittills. Jag tror att det här beror på att man agerade väldigt tidigt. Att man redan den 12 mars stoppade alla besök, ställde in alla permissioner. Man kompenserade det med gratis telefonsamtal för de intagna, så att man skulle kunna ha kontakt med sina anhöriga till exempel. Och sen genomförde man också, så många andra ställen i samhället, lättnader under våren och sommaren. Nu tillåter man besök fast bakom plexiglas, så att man inte sprider den här smittan vidare på ett sätt som vore olyckligt. Dessutom är det så att alla nyintagna som kommer till ett häkte eller anstalt, de erbjuds då testning vid ankomst. Och vill man inte bli testad och vägrar bli testad, ja, då kommer man att betraktas som smittad och behandlas också som smittad i det läget. Och kriminalvården uppgör själva att de har obegränsad kapacitet utav snabbtester, så att de kan använda sig av det här när det behövs. Så sammantaget så vill jag ändå säga att så här långt så är nog kriminalvården en av de minst drabbade samhällssektorerna. Tack vare, påstår jag, ett rådigt och professionellt arbete av ledningen och av alla anställda. Men då ska man också veta att vi ju liksom inte är igenom det här än. Så det gäller att fortsätta hålla i det här ytterligare några månader. Vi följer naturligtvis det här mycket noga, på närmast daglig basis faktiskt, kring hur utvecklingen ser ut i kriminalvården. Jag får regelbundna rapporter från kriminalvården om smittsituationen, och vi har också mycket kontakt med de fackliga organisationerna, inte minst Seko, som organiserar de flesta av de anställda på anstalterna och häktena, för att också få den bilden. Så detta tar vi på stort allvar. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lotta Olsson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag har ju redan tidigare i kammaren här lyft problemet med att våra anstalter är fulla och nästan till överfulla. Och det ställer ju extra krav på personal, och det blir trångt och utrymmena blir inte på något sätt. Jag skulle vilja säga att ändå 500 smittade av 7000 på ett ställe där man är inlåst tycker inte jag är tillfredsställande. Och det är också så här att även om man inte har något dödsfall, jag vet inte om Morgan Johansson vet vad det innebär om en person från Kumla hamnar på ett sjukhus, hur säkerheten ser ut då. Det går åt två personer som finns hos den här personen hela tiden för att vakta, och det finns ju alltid, även om man är sjuk så vill man oftast ut om man är inlåst på livstid. Och där skulle ett par personer på ett sjukhus skulle kunna försätta en anstalt i en helt annan situation, och även
de som ska vårda på en avdelning, en intensivvårdsavdelning. Så jag förvånar mig väldigt mycket över att regeringen inte tänker utanför boxen, utan man kör justitiefrågorna för sig, man kör sjukvårdsfrågorna för sig, och man tänker inte hela samhället. I de sista veckorna här så har det varit 2500 personer som har sjukhusvårdats på grund av covid-19. Och då anser jag att det kanske inte är besök på våra tunga anstalter som är det viktigaste just då. Vi har gamlingar som inte har fått träffa sin familj på ett helt år. Och jag anser att man har kunnat komma ner till noll om man har varit riktigt strikt. Och jag tycker att man utsätter både de som jobbar på anstalterna men också de som jobbar i sjukvården för risk när man utsätter dem för stressiga situationer på det här sättet. Det är också konstigt tycker jag att man inte har, jag frågade Thomas Eneroth om det igår, det verkar inte som man har i regeringen planer framåt för hur man hanterar pandemin, utan hans svar på frågan hur man lägger upp strategier i regeringen var att vi har ju presskonferenser varje dag från Folkhälsomyndigheten. Och det tycker jag också är väldigt konstigt att man inte... Nu ser det ut så här i kriminalvården. Vi kanske kommer att belasta sjukvården med tunga sjukvårdsfall som dessutom behöver övervakning, och vad det får för samhällseffekter. Det anser jag att en ledningsgrupp för ett helt land måste ha den här diskussionen. Det kan ju inte vara så att Morgan Johansson själv ska ansvara för hela riskhanteringen. För det är ju faktiskt utanför Morgan Johanssons kompetensområde hur det kommer att slå på ett sjukhus som får in några tunga, svårt sjuka personer från våra tunga anstalter. För det är inte som en vanlig person när man kommer dit så. Dessutom så tycker jag att man ska vara rädd om personal på våra tunga anstalter. Vi vet att det inte är en arbetsmiljö som att jobba på var som helst, utan man är väldigt psykiskt ansatt. Och är det dessutom ska man betänka att man kan få smitta eller man kan dra smitta hem till sin familj, så är det en ytterligare stressfaktor som jag tycker att man ska betänka det här. Så jag tycker inte att det är så lyckad hantering som Morgan Johansson vill påskina. Tack. Tack för det. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Tack för talman. Alltså, vi har inte 500 smittade i kriminalvården idag. Vi har 38 smittade i kriminalvården idag. 500 har det varit under hela perioden. Det är viktigt ändå att säga. Just nu har vi 38 som sagt av 7000 intagna. Inga dödsfall. En sjukhusvistelse under hela den här perioden. Och när det gäller personalen, lägre sjukfrånvaro än vanligt. Det tycker jag ska sättas i relation ändå till den bild som Lotta Olsson försöker måla upp här. Att här har vi fått in smitta på anstalterna som har påverkat dem här på ett mycket påtagligt sätt. Vi har några utbrott. Ja, det har vi bland annat. Kalmar hade vi senast. Vi hade också i Halmstad för några månader sedan. Och så. Men min bedömning är nog ändå det att här har man bra rutiner för att ingripa mot det och kunna begränsa problemet. Och jag ska ju säga också att det är inte jag som sitter och gör bedömningar hur kriminalvården ska göra eller inte i förhållande till smittskyddet. Kriminalvården står i ständig kontakt med smittskyddsläkare och följer de råden smittskyddsläkarnas råd för hur man ska hantera olika situationer. Jag vill ändå påstå att det hade kunnat vara ett betydligt värre situation om man inte hade ingripit ganska tidigt, alltså redan i mitten av mars med restriktioner. Och jag tycker man ska snarare rikta ett tack till både ledning och till de anställda för ett bra jobb i den här situationen. Och hittills är min uppfattning den att de har klarat detta på ett bra sätt. Besökssituationer, ja, som sagt, bakom plexiglas, det är också så att personalen har tillgång till den skyddsutrustning som man behöver ha tillgång till för att minska smitta under besökssituationerna. Sen kanske man också då bara avundsvis ska säga att vi påminner oss om varför vi har hög beläggning just nu. Vi har 1000 fler frihetsberövade idag jämfört med för 2 år sedan. Och det beror ju på att vi har gjort stora satsningar på polisen, vi har ökat häktningsmöjligheterna, vi har också hårdare straff nu än vad vi hade tidigare, så därför så sitter fler i anstalt och i häkten. Och det är en del av att brottsbekämpningen så att säga har kommit igång på ett bra sätt.
mycket bättre sätt än vad det varit tidigare. Och då är också en slutsats att man måste bygga i kapp, vilket vi nu gör för att kunna bygga bort de här flaskhalsarna och kapacitetsbristerna. Och vi får ju bland annat använda oss av mycket av dubbelbeläggning just nu, och det är olyckligt naturligtvis. Men nu är ju kriminalvården då också mitt uppe i en expansionsfas, och man planerar för nya häkten och anstalter på ett stort antal orter i landet. Vi ska ha 2000 fler platser till 2027, bara för att nämna något. Och det gör ju det också att när man ökar kapaciteten totalt sett, då förebygger vi också för eventuella sådana här situationer framöver. Då ser vi till att det blir mer luft och mer kapacitet i systemet och lättare att hantera det. Men återigen, så här långt med det resultat som vi ändå har, ett mycket begränsat antal smittade, inga dödsfall, en sjukhusvistelse hittills, så är det, som jag nog påstår, att kriminalen har klarat detta på ett bättre sätt än vad kanske många hade befarat. Och man har gjort det till följd av ett professionellt agerande från både ledning och de anställda. Och det, då är vi återigen, vi är inte igenom detta. Det kommer, vi kommer att ha ytterligare ett antal månader framför oss där det här kommer att vara ett hot som hänger över oss efterhand som vaccinationsprogrammet också rullar in. Och där kriminalvården infattas ju också av vaccinationsprogrammet förstås, enligt de prioriteringslistor som finns. Och då kommer vi kunna komma igenom det här om några månader. Men man ska inte utmåla kriminalvården som en sektor som har drabbats extremt hårt av detta, snarare tvärtom. Jag skulle väl påstå att det här har hanterats på ett sådant sätt att man har lyckats begränsa smittspridningen i kriminalvården. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Lotta Olsson, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag skulle vilja säga att man borde ha kunnat hålla smittspridningen på noll, eftersom man är ju faktiskt inlåst på ett fängelse. Så att man har ju full möjlighet att hålla en miljö som gör att man inte ska utsättas för smitta. Morgan Johansson är nöjd över att det inte är så många just nu. Jag vet inte hur stor omsättningen på våra tunga klass 1-anstalter är. Man sitter ju ofta rätt länge där. Så att om det är samma population som har suttit hela året och 500 varit smittade, då är det rätt hög. Det är ju samma som samhällssmittan egentligen. Däremot om man har bytt väldigt många intagna under det här året, så är det någonting annat. Och sen undrar jag, vad är det som gör att kriminalvården inte behöver ha besöksförbud som man måste ha på våra äldreboenden? Man säger plexiglas, men man ska ut och man ska in, och dessutom så kommer man ju oftast inte från närområdet som man gör till sina föräldrar som kanske bor på närort, och man reser, utan man reser i hela landet. Och det är ofta så att man vill hemskt gärna ha besök, självklart, när man sitter på en tung anstalt, så att man ska kunna hindra det här utan att man får order från högsta ledning om att man måste ha de restriktionerna. Det tror jag är väldigt svårt. Och där tycker jag att Morgan Johansson skjuter ner problemet på personal. Och jag vill inte påstå något annat än att man har gjort ett fantastiskt jobb utifrån de möjligheter man har. Och det är just därför, för att värna arbetsmiljön och möjligheterna att göra ett riktigt bra jobb, som jag tar upp det här i debatt. Och dessutom för hur vi ska kunna värna vår sjukvård, så att inte den ska belastas med att det sitter två personer och vaktar någon som kommer från en tung anstalt också dygnet runt. För det är en extra belastning. Tack, fru talman. Tack för det. Och då går ordet för ett avslutande inlägg till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Ja, tack och återigen, fru talman. Vi har alltså haft en sån sjukhusvistelse under det här året. Och ingen som har avlidit. Och de 500 som har varit smittade, då talar jag ju inte bara om de tunga anstalterna, utan talar jag om hela kriminalvården, alltså alla säkerhetsklasser, både ettan och tvåan och trean. Så är det totalt över alla de 7000 platserna. Och häktarna då också, naturligtvis. Sen är det kanske inte så konstigt att man har andra regler för äldreboenden, hårdare regler där. Där sitter ju människor som är äldre och därmed också mycket, mycket mer sköra förstås. Och riskerna för deras hälsa är naturligtvis mycket, mycket större än för de intagnas hälsa, naturligtvis. Så det är inte konstigt, tycker jag, att man har olika regler eftersom det rör sig om två helt olika saker egentligen.
Går det att få ner smittspridning till noll? Nej, jag tror det är egentligen helt omöjligt. Alltså, det är visserligen så att de som sitter i fängelse är ju inlåsta. Ja, men anställda kommer och går ju hela tiden. Och det är klart att de befinner sig ute i samhället riskerar att få smitta med sig därifrån. Och sedan riskerar att ta med sig in det på anstalterna och häktena. Så att det är nog väldigt, väldigt svårt så att säga att få ner saker och ting till noll med tanke på det. Nej, vi kommer fortsätta förstås att följa råden från smittskyddsläkarna, och kriminalvården står i ständig kontakt med de som är experter på det här området för att se exakt var är det man ska lägga de här balanserna. Och jag vill nog ändå fortsätta att säga och peka på att med tanke på att vi har haft en allmän samhällsspridning i nästan ett år så har kriminalvården hittills, ska jag säga, klarat den här situationen förvånansvärt bra. Och man har gjort det mot bakgrund av att man agerade väldigt tidigt med kraftfulla åtgärder. Tack för talaren. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 308 av Lotta Olsson, Moderaterna, covid-19-smitta på våra tunga anstalter är avslut.